Nu har jag precis gymmat och god morgon, men vi hörs mer sen när jag kommer hem. Nu kommer precis hem och så kommer han hem till en sovande Linus. Vad söt han är. I alla fall, god morgon på er. Nu är klockan 11:05 och jag ska snart hoppa in i duschen. Som ni såg så var jag på gymmet tidigare och så åt vi frukost och så. Och idag är det den 1 november faktiskt. Ja, snart jul. Jättekul. Men nu ska jag bara svettas av lite först och jag måste öppna upp här för det är jäkligt varmt här inne. Och sen så ska jag bara svettas av lite och sen hoppa in i duschen. Nu har jag börjat sminka mig också. Så här ser det ut än så länge. Alltså jag ska sitta på lösögonfransar nu. Och det var jättelänge sedan jag gjorde det. Så vi får se hur det går. Jag ska använda de här lösögonfransarna från Ardell. Och det här är Wispies Black. Jag måste hämta en pincett också. Och jag har inte berättat vad vi ska göra idag. Men idag så ska vi faktiskt på innebandy. Tänkte jag säga. Hockey. Vi ska på hockey. Nej, Linus ska inte med. Men han ska följa med på lördag istället. För då ska vi också på hockey. Men vi ska till, vad heter det, Södertälje idag. Så vi ska åka dit snart, typ. Fan, det här var ju svårare än vad jag trodde. Sådär. Nu har jag satt på lim på fransen. Så nu är det bara att vänta tills det har torkat. Men i alla fall, vi ska på hockey idag i Södertälje. Och det är Södertälje Leksand. Så att ni får följa med på det. Och därför ska jag göra mig lite extra fin. För det är lite kul så här. Ska you know. Ut och ragga. Ut och ragga killar. Ja. Hur känns det, Linus? Är du van? Ja, jag är så jävla van att du går ut och ragga på honom. Ja. Och sen bara för att jag ska sminka mig lite finare nu så tänkte jag att jag överdriver lite med fransar och allting. För att jag ska spela in en Ullared-hal också. Då vill jag vara lite fin. Ja, men jag lovar att fransarna kommer inte funka för mig. Jag hatar att ha fransar. Vi får se hur detta kommer gå. Tror du man kan sätta fast dem nu? Mm. Så då provar vi. Nej, inte nu. Varför? Jävlar, vad bra det gick! Ska det se ut, tror jag? Ja. Jag vet inte hur det ser ut. Jävlar stor den, va? Ja. Är det den långa? Ja. Jag är inte van att se dig. Långa fransar. Nej. Jävlar, vad, vilken skillnad det blir. Du kan inte vara naken i bakgrunden, Linus. Nej, jag inte. Är du inte? Aj. Jag fick en hand i rumpan. Nu ska vi köra andra fransen och det kommer inte gå bra, känner jag nu. Det här är liksom min bra sida och det gick ju jävligt bra. Men varför börjar du inte med den dåliga? Men för att jag tog fel frans, det var inte meningen. Jag är nervös igen. Okej, de blev inte jättedåliga men här inne blev det ganska dåligt. Okej, men ganska fint blev det ju i alla fall. Det är ju lite mycket fransar. Det är bara jävligt ovanligt. Ja, exakt. Jag kommer i alla fall se ut så här och nu ska jag sätta mig och spela in en video så det får ni tyvärr inte se. Nu har jag filmat klart Ullaredshalen, så den finns ute nu om ni vill kolla på den. Men så här stökigt blev den efteråt. Och nu måste jag städa upp det för Linus vägrar. Jag plockar ju fram. Så jag måste städa det och sen så ska vi äta. Nu ska jag tvätta av de här sminkborstarna för att de är väldigt skitiga. Ja, men ni ser ju äcklig den här ser ut så nu ska se efter hur den blir. Så här blev den. Lite bättre i alla fall men fortfarande lika skitig. Nu är klockan ungefär 1 och jag och Linus ska äta. Det blir köttgryta och ris. Kolla vad coolt. Jag kan ta jättemycket. Klockan 2 så ska Linus ungefär åka hem. Och klockan 2:30 så kommer min mormor och hämta mig. För då ska vi åka till Köping och hämta min bror. Och sen ska vi åka tillbaka. Och sen så ska jag och min bror ta tåget till Eskilstuna. Och så hämtar mamma oss där. Och sen så ska vi åka till Södertälje. Där hockeyn är. Klockan är 2 nu och Linus ska åka hem. Men jag tror att vi ska, eller att jag ska träffa honom imorgon också. Och sen har jag bytt om också. Så att jag har en vit tröja och mina byxor. Från Cubus. Och tröjan också från Cubus. För sen så ska jag på mig Leksands matchtröjan över så att... Ja. Ska, ja. Ska du inte ha någon jacka? Nej. Det är klart jag inte ska. Man är på hockey. Ska ha jacka på dem så sjukt. Inte när man har Leksands tröjan för det är inte så varm. Hej då älskling. Hej då. De här skorna hade jag tänkt ha på mig idag. Lite klackar. Ska jag försöka gå i dem också. Jag har ju svullen tå. Så jag sprang. Smart att ha den där då. Eller de där då. Jag vet. Men jag fattar inte. Jag måste ha brytit någonting i tån. Hur bryter du tån? Det har du inte. Vad har du gjort för något?
Jag springer ju på tå. Ja, du har inte brytt. Kolla då. Filma mina fötter. Det är snyggt. Så blev jag. Snygg. Nej, jag tyckte det blev ganska snyggt. Och sen en Leksands tröja över här då. Skitsnyggt. Och skorna är jävligt snygga. Fan vad lång du blev. Vilken tur att jag har en så lång pojkvän så jag kan ha klacka på mig. Du, trampar du på min tå nu, då trampar jag på din tå. Och vi bestämde oss för att vi skulle gå samtidigt. För jag ska ner till vägen när mormor kommer och hämta mig. Om 4 minuter måste jag gå. Så att vi ska gå dit nu. Men vi ska ju bara sitta på matchen så att jag tror inte att jag behöver någonting. Alltså några andra skor med mig. Mm, så att vi ska gå till Linus bil nu. Sen ska vi ta... Okej, nu fick du smink på kepsen. Ja, men sluta sminka av dig. Sen så ska han skjutsa ner mig till vägen. Som är typ så 10 meter. 10 meter. Nu sitter vi i Linus bil. Halvt. Okej, så nu åker vi ner dit till vägen. Om ni ser, alltså där borta. Och sen är det bara en rak väg där, typ. Och sen ska jag bara ner där borta. Och sen ska mormor hämta mig där, typ. Köp resa. Till Eskilstuna. Ja, så. Där var då? Gör en dab. Gör en dab. Är du taggad på hockey då? Ja. Si. Olla, tjocka... Tjocka? Inte fan vet jag, vad säger man? Vad ska du säga? Inte vet jag. Olla, kom esta. Estoybien. Det kunde jag, estoybien, det kunde jag. Ja. Och sen om jag säger... De nada. De nada? Ja. Vad betyder det? Inte fan. Välkommen. Ja. Jag kan mer spanska än du. Nej. Jo. Yeah. Men nej, vi väntar lite. Alltså det är 2 minuter kvar och Adam vill gå. Tunt, tunt. Han är stressad. Nej, inte. Jo. Blir lite bajsnödig? Ja. Stelt. You turn around, I feel the breeze over me. You watch your dreams unfold. Thank you.
jag är jätteglad. Och alltså, det är sån stämning här. Alltså, det är så kul att vara på match. Så att, hoppas ni kanske får in det lite i filmen. Matchen slutade med att Leksand vann, som ni såg. Det blev straffar och liksom förlängning och sånt. De vann på straffar, så det var jätteskönt. Så nu är man verkligen taggad på att åka upp till Leksand på lördag och se matchen. Men nu är jag jättetrött och jag måste sova. Och jag har massa videos att redigera imorgon. Men vi syns igen imorgon. Ha det så jättebra. Hej då!